Hej, nu fortsätter arkitektens eftersnack här på Arkitekturgalan. Nu har vi förflyttat oss till Blå hallen och årets alla arkitekturpriser har just delats ut. Och frågan vi förstås vill ställa till alla vinnarna är, hur känns det? Frågan jag förstås vill ställa är, hur känns det att ha fått kritikerpriset? På ett sätt känns det lite overkligt, för det var ingenting som jag hade förväntat mig att jag skulle få. Så att, jag försöker fortfarande smälta att jag är här. Och inte minst den fina, jag tyckte det var en väldigt fin motivering som jag blev glad för. Vad tror du att det kommer betyda för dig att du får ett sånt här pris? Jag tänker att det är ett... Dels är det ju ett erkännande för den forskning som jag har gjort och de forskningsfrågor som handlar om gentrifiering som är en drivande kraft i att skapa ojämlika städer och allt mer segregerade städer. Och det är ju en enormt bra plattform. Men sen tänker jag också, lite som jag talade om när jag fick priset, att det är också ett kollektivt erkännande på ett plan, så som jag uppfattar det, utav den, alltså det som så många hyresgäster idag vill ha ett erkännande för, alltså att man har rätt att kunna bo kvar i sitt bostadsområde och ha en god bostad till ett rimligt pris. Och det är inte givet i dagens städer. Vad är nästa grej du har på gång? Jag har flera bokprojekt på gång faktiskt. Så att det är tre böcker som kommer komma nu förhoppningsvis under nästa år som jag ska göra färdigt. Som alla handlar om stadsutveckling, det offentliga rummet, vem har rätt i staden, vad får det för konsekvenser med den stadsutveckling vi har idag och sådär. Hur känns det att ha fått priset? Ja, men det är ju fantastiskt och här i Blå hallen att få ett sånt här pris. Man kämpar ju ganska länge som arkitekt och man egen firma och sådär, och på något sätt så blir ju alltid ett pris en bekräftelse, varken man kanske tycker det är dåligt där med priser och alla ska liksom vara lika mycket del av allting och alla kämpar, men någonstans så blir det ju ett pris som säger någonting. Det är ofrånkomligt. Vad är du själv mest nöjd med i det prisade projektet? Ja, alltså vi går som i våran firma, jag tror jag har gjort 650 projekt och ett blir det som prisas. Så man frågar ju så gärna då, ja, varför är det så? Det är liksom en gångväg, det är under en bro, man ska inte vara på den här platsen. Det är ju det är explosionsrisk där. Jag menar, hur är det bara där för att det är så konstiga förutsättningar som på något sätt gör att det här projektet blir till? Att vi lade till att man skulle skejta där och gjorde de här branta sidorna, det var ju ett tillägg som också blev det som gjorde mycket av parken. Vad betyder det för er att få priset, tror du? Ja, vi är ju i en slags transformation just nu med våran firma och det känns som det är en slags, vi får ett pris för att vi har gjort det här stora jobbet med ett slags experimentellt kontor inom landskapsarkitektbranschen, och det känns härligt att det blev ett pris till slut. Hur känns det att ha fått priset? Nej, det känns helt otroligt. Det är så jävla roligt. Underbart. Vad tycker du själv är det bästa med det prisade projektet? Det bästa är, tycker jag, att få möjlighet att liksom rita igenom en miljö på det sättet. Och kunna få, vad ska man säga, idén om maten i det här fallet, den matfilosofin. På något sätt att hänga samman med hela lokalen och upplevelsen så här, att det är så total arkitektur på något sätt liksom, som det är ju fantastiskt att få jobba på, med den typen av projekt då. Vad betyder det här priset för dig? Det betyder jättemycket. Det betyder ju att vi gör någonting som är bra liksom, och som inte bara vi tycker är bra eller som andra gillar, och att även att vi på kontoret liksom är, ja, vad ska man säga,
att vi brinner väldigt mycket för våra projekt så här, som vi jobbar med. Vi är väldigt engagerade i alla projekt så här, och det är liksom, man behöver en yttre bekräftelse på något sätt för att orka kämpa vidare på i nya projekt. Så det är fantastiskt liksom, att få den här bekräftelsen. Ja, Christer Larsson, både regeringens utredare och nu vinnare av planpriset. Hur känns det? Jo, men det är ju jättekul. Det är ju lite samma frågor. Jag tror att regeringens uppdrag handlar väldigt mycket om de här frågorna också. Hur människorna ska ha det i sin livsmiljö. Så att jag tycker också att det är fantastiskt modigt utav juryn att våga nominera någonting som inte är en plan, utan som faktiskt är någonting helt annat. Vad tror du att det kommer betyda för Malmö att ni får ett sånt här pris nu? Jo, men det betyder mycket. Alltså det så betyder det någonting utåt, att vi faktiskt har vågat ta tag och visa de här frågorna. Att det är frågor som vi jobbar med, som alla städer egentligen borde arbeta med. Alltså urbaniseringens motkrafter kan man säga, eller urbaniseringseffekter. Och det andra är också att när vi får den här bekräftelsen så kan man säga, ja men internt betyder det också jättemycket för att stärka positionen utav det här området och våra verktyg. Och nu måste vi faktiskt visa att vi gör någonting åt det också, att vi jobbar konkret med det i vårt dagliga arbete. Hur fortsätter arbetet nu? Ja, men vi försöker att samla ihop, jag säger, vi har tre väldigt viktiga uppdrag. Vi har vår nya översiktsplan, vi har kommissionen och vi har våra miljöstrategi. Och allt det tillsammans, det är vår nya berättelse. Alltså vi har haft en vision om den stora omvandlingen och nu ska vi fortsätta. Och den berättelsen utgår ifrån de här andra delarna, att göra dem operativa i delprojekt. Amiralstaden, Rosengård station, bygga om dialogen och så vidare och så vidare. Hur känns det att ha fått Casper Schallin-priset? Det känns faktiskt ganska overkligt. Oerhört, alltså jag känner mig hedrad. Och jag är jättestolt, jättelycklig. Jag ska festa hela natten, tror jag. Ja, det känns som en ära. Vi har ju, jag har inte visst vad Casper Schallin-priset var för. Vi kände vad vi nominerat, så jag måste läsa mig upp på den. Och då kände jag att det är en stor pris i Sverige och vi känner oss ju väldigt beärat som har fått en pris. Speciellt som norrmän så är det fantastiskt. Det var allt från oss på Arkitekten för den här gången. Vi har haft många intressanta samtal här under dagen och kvällen och nu ser vi fram emot nästa års Arkitekturgala.